Supertrion, Kikki, Bettan och Lotta var aktiv mellan 2001 och 2004 och bestod av de tre rutinerade skönsångarna Kikki Danielsson, 71, Elisabeth Andreasen 66 och Lotta Engberg, 61. Med underhiten, Vem är med akut det du vill ha? slog de igenom ordentligt i Melodifestivalen 2002 de kom till slut trea i den stora finalen. De fortsatte att skapa musik och turnera ihop fram till januari 2004 då Kiki Danielsson plötsligt saknades på grund av personliga skäl. Åren runt 50 var väldigt tunga för Kiki. Hon gick igenom en skilsmässa, åkte fast för rattfylleri och tappade kontakten med sina två barn. Under de här åren hade Kiki ett alkoholmissbruk och det bottnade i självförakt, skuldkänslor och skam. Det berättade hon i programmet. Skriverier i media tog hårt på både henne och barnen. Kikki mående påverkade energin i trion, Kikki, Bettan och Lotta, väldigt mycket. I dokumentären, Kikki Danielsson, ett porträtt, som släpptes på SVT för några år sedan berättade Lotta Engberg om åren ihop med de andra stjärnorna. Perioden med Kikki, Bettan och Lotta var till 80 procent bara glädje. Tre tjejer som får samarbeta och den musikaliska styrkan vi hade tillsammans. Men sen var det kämpigt för Kikki mådde inte bra. Givetvis försökte Bettan och jag hjälpa henne men det är inte lätt att hjälpa när man kanske inte vill bli hjälpt, sa hon i dokumentären. Medan Lotta och Elisabeth, Bettan, Andreasen valt att turnera ihop har Kikki lämnats utanför. Duon gjorde en vinterturné ihop runt jul, men de planerar även en sommarturné tillsammans. Inte heller då ska Kikki vara med, hon har sin egna karriär nu, hon har en jättefin karriär. Jag tar av mig hatten för Kiki som är igång med nya countryplattor och jobbar med, zulo, Sören, zulo, Karlsson, låtskrivare. All ära till henne för det. Så hon hade nog inte kunnat vara med här nu, hon har en jättekarriär själv, har Lotta sagt om Kikkis karriär. För bara någon vecka sedan var Lotta gäst i P4 Country. Hon pratade då, för första gången på flera år, om relationen med Kiki Danielsson. Hon ombads då att berätta lite om åren som Kikki, Bettan och Lotta var en grej i Sverige. Ja, då backar vi 21 år tillbaka i tiden. Det var ju fantastiska år där tre tjejer som typ kom från samma. Det var lite dansband, lite country, Bettan är mycket country. Vi var de här flickorna som, vi vann inte, idol, utan vi var med från början. Lindade kablar, körde bussen, spelade i fyra timmar och fick sova i bussen kan man säga. Så där fanns det en gemensam nämnare och så att vi var tre tjejer. Det var riktigt fräckt, säger Lotta i radioprogrammet.